NTI är en skola som grundades år 1968 och har sedan dess använt samma utlärningsmetoder i över 40 år. Detta har lett till att över 80% av eleverna kommer in på toppuniversitet där de visar sig vara mönsterelever. Eleverna vet att det krävs hög fokus och självdisciplin för att klara utbildningen. Våra lärare är det bästa och här på NTI har läraren som ansvar att lära eleverna disciplin och nya kunskaper i sina egna professionella metoder. God morgon, elever. God morgon, magistern. Idag ska vi gå igenom matematikläxan. Peter, frågan 88, tack. I är lika med 5693. Bra, korrekt. Johan, fråga 17. X är lika med variabelns hyperkonsifus. Bra, korrekt. Sara, fråga nummer 27. Är det över 9000? Inte korrekt. Ut ur mitt klassrum, nu på en gång. Kom inte tillbaka hit förrän du har gjort läxan ordentligt. NTI är helt fantastiskt. Nu är jag motiverad och vill plugga hela tiden. Det är väldigt strikt här på NTI. Och man måste ju verkligen plugga för att hänga med. Det är ganska högt studietempo. Men jag tycker det är jättebra för att jag vill ju verkligen komma någon vart. Alla lärare är jättebra och vet vad de gör. De har sina egna metoder för att lära ut kunskap till eleverna. De är bestämda och ser till att eleverna blir fokuserade på arbetet. Människan är kapabel till stora ting och här på NTI hjälper vi ungdomar att utveckla sina kunskaper. Vi erbjuder ungdomar den bästa utbildningen och chansen att uppfylla deras högsta drömmar. Varje dag är en möjlighet fylld med nya upptäckter och förväntningar. Tyst med er. Johan, fram med händerna. Båda.